Nu har vi ingen mute. Jo, det har vi. Tack och lov. Men mute är inte så jävla... Mute kan du alltid lita på. Ja, men då slipper vi den där garagedörren där. Ja, men åtminstone ett ställe kan man säkra med mute. Jag går upp direkt med nippan och tar... Fick vi med oss en rop nu? Nej, det fick vi inte. Det är lugnt, det tar vi. Varför gör vi inte mer sådär självdefär? Jag kommer hitta bomben. Driver du eller? Men även om inte de... Jag tror inte vi behöver screenshot, för det kommer alltid stå där. Admin kan alltid kolla det. Det är det. Ja, är ni med? 5 seconds left. Nej, här var det inte förstärkt. Så jag stänger här, Krille. Kommer du ner? Ja, jag kommer ner. Get ready to engage. Jag drar igen den här dörren. Nej, fuck. Akta fossingarna där, Nibble. Ja, jag ska bara sätta upp dem. Kan vi stänga den dörren där? Vänta här. Ingen, den dörren. Jag har någon skit här. Eller de försöker smälla här. Sätt ut ny mute. Ja. Nej, jag hann inte. Fuck, du är nöjlig. Located a bomb, protect it. Akta där nu, Tom. Jag är redo att köra jucka på den här. Du är spottad. De är... Pain här. Han står här i hörnet. Är de alla utanför garaget? Ja, verkar som det. Det är så, du måste verkligen komma ner nu. Kan någon markera var garaget är? Där. Ja, där. Vadå där? Ja, där, okej. Detected if you remain in this area. Your location has been compromised. Fan! In! Montaigne står där också. Backa den nu. I garaget. Stor han inte, Patrik? Nej. Montainen är C4-ad. Du hade en mitt framför dig där borta bakom Montaigne. Oj, hoppsan. Kom här och bögpika. Reload. Deploying barbed wire. Akta rygg nu. Som ett... Ja, jag vet. Jag håller här i trappan. Jag sitter i trappan ner i Patriks rygg där. Vad heter han? Det låter just som någon går runt, va? Vad fan händer? Ja. Sista Montaigne. Han är C4. Han är där. Han är utanför garaget. Jag springer på honom. Jag kan inte planta. Ja, överlev bara. Han plantar. Jävla bra, grabbar. Vilken runda. Stoffer får du win. Här kommer vi ta. Bra, Stoffer. Ja. Fan, du aceade in. Nej, jag tycker inte det var bra. Han lät fortfarande komma in. Garaget. Ja, men de var ju så jävla... Alltså, de var ju bara osmarta där. Och de pikar på samma hörn. En efter ja, en. Ja, men då, alla kommer från samma ställe. De kommer ju inte från övervåningen eller någonting. Jag kör Montaigne, så kör du en sköld och så plantar vi på det. Ja, de kör säkert garage igen, så jag kör termit då. Ja, jag och Patrik får gå uppifrån då, eller? Stopp, ska du ta diffusen, eller? Nej, ja. Ja, det skulle ni kunna göra. Så försöker vi ta oss in där. Need to use your drone to locate a bomb. Om de har tagit den här, det är ju inte helt säkert att de har gjort det. Då åker ni och kollar. Och Thomas, ja, de är Tommy. De är med det. Ja, de har garage. Ja, de har garage.
Då kan vi åka upp och fokusera på att reka av lite uppe. Ja, jag sparar min drone här uppe nu. Så att vi kan reka av lite folk. Vi ska se. Eller vi öppnar upp är de på samma ställe eller? Ja. Ja, jag har en jättefin bild. Bra, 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 bra. Då kan vi... Vad ni gör, marka inga med mina grönare. Grabbar, jag vill att ni kör... vilka är Thermite och Thatcher? Jag och Stoffe. All right, Stoffe. Ja. Du och du så går och bara öppna garageportarna, okej? Okay? Jag och Milla får övervåningen, klompar ner lite och rekar. Och sen ska vi alla gå in och planta det. Jag kommer liksom lägga... Alltså, folk ska lägga små. Ja, men det är det som är grejen. Du ska vara med Krills och dem. Du ska vara med Krills och dem. Akta C4 där uppifrån. Hörru, Gnallis, jag går inte själv nu. Jag och Nibblan ska in här. Någon öppna här, Patrik. Hur är det? Så det var en sprang där, rörelse. Ja, jag tog hennes kamera. Jag har lagt ut en kamera där. Vad är stopp? Ja, men jag sprang här. Dörren där borta. Patrik och Nibblan, ni kan gå döda den jävla horan här uppe. Ja, men hörru. Vänta, jag har drönare här inne, Patrik, nu. Jag är ju... Han är, det rummet är clear, Patrik, här där han öppnar. Jag ska kolla här jämte rummet. Vänta. Clear. Trappan verkar clear. Ni kan öppna. Right. Trapporna verkar clearade. Jag har inte kollat uppe. Springer upp igen. Jag kollar flomprummen. Ja, det är väl gulmarkerat där uppe här. Det är det. Ja. Ingen bakom bardisken. Är det någon här uppe? Ja, det är någon där uppe. Gulmarkerat. Ja, jag drönar upp. Det är någon som är där. Ja. Är det en här? Ja, det är tre stycken. Han är där inne i rummet, Patrik! Vad du nu hette? Vicious, eller vad det är. Direkt, genom hålet här, direkt inte höger. Valkyr är död. Ja. Kommer det vara tre killar. Hörru, vi går in i flomprummet nu. Hörru, det är bara öppna. Flompa där, ovanför det lilla rummet. Det lilla rummet. Ja, ovanför det lilla rummet. Jag kan marka. Nej, den är borta, den är död. Okej, nu öppnar vi. Jag smakar. Vänta. Innan du går in. Nu kan du gå in. Håll dig till höger. Håll dig till höger. Grabbar, hör du. Åh, jävlar. Kolla, grabbar! Stå helt still nu. Jag står stilla. Hörru, vi går runt med dem nu. Jag är nere, jag är inne. Bra där, grabbar. Hörru, jag fick 4 personer runt. Fan. Jag floppade ihjäl allihopa, jag dödade valkyren allihopa. Fan, vilken jävla bra runda, grabbar. Det där gjorde du bra. Fan, nu känner jag att spelet är lite på topp här nu, killar. Ja, men tror du? Jag är så jävla taggad just nu. Alltså. Första vinst, tror jag. Jag måste prova om vi kan göra här, alltså. Ska vi se, vad behöver vi ha då? Vi kommer ta något rum. Behöver vi ha castle? Nej. Vi har mute, vi har den. Ta bandit. Ja. Behöver jag sköld eller taggtråd? Taggtråd. Jag tror jag valt det. Taggtråd är ganska viktigt faktiskt. Ja. Då den kan jag elifia också. Men den också, det är med ju. Men taggtråd är ganska viktigt att ha faktiskt. Man tror inte det. Alltså, jag tycker vi fokuserar för lite på fäller med både frosten och ryssen. Nu vet jag att alla typ så här lägger ju, vad heter det, bomben typ där vid soptunnan till exempel i garaget. Härdan efter ska ha random fälla där. Ja, precis innan. Men, du vet där Montaigne plantade första gången. Där plantade ju typ alla. Risken är att den sprängs när de öppnar dörren. Sant. Ja, men man skulle kunna lägga en liten bit ifrån en massa... Alltså, vad är det som händer? Ingen har laddat klart. Nej. Förhoppningsvis så är det väl inte... Action här nu. Då blir jag galen. Fan vad vi spelade bra den där... Ja, de gått för runda har riktigt bra. Vann ni flawless också, eller hur? Det är tre runder. Nej. Det är tre runder kvar till flawless i så fall. Det var ju bra jävla flompningar jag la, alltså. Ja. Ja, men jag ska titta på min kamera. De samlades ju liksom i det lilla rummet.
hela bunten nästan. Ja, ja men du markade ju. Och då la jag en flomp där. Det var ingen som dog då. Nej, det jag markade. Då flompade den någon annan så du gick i... Nu ska vi se, vad gör vi? Okej, vi är här uppe. Min har någon shotgun? Jag har gjort ett hål mellan AB. Men... Ja, kan någon få det där? Pedro är borta. Vart vill du ha hål? Den här luckan. Den luckan, varför då? Ja, då hoppar de in och hoppar ner i månen. Ja, nu har jag inga granater så kom undan i alla fall. Tack grabbar. Nej, men du klarar det. Jag kan inte sätta upp el någonstans. Jag har satt upp el någonstans. Jag är längst ner nu. Jag är längst ner och roamar. Håll på nu, grabbar. Har de hittat bomben? Nej. Här sidan, här kommer de. Be advised, Op 4 has located a bomb. Ja, vi har taggat den snubbe. Thatcher är taggad. Var var han stoppen? Ja, jag vet inte, det var Patrick. Ja, han är i samma våning som er. Thatcher är taggad, man har inte... Fönstret här. En där, skadad. Kuk! Akta fönstret där. Jävla drönare. Oj, nu kommer de, nu är de sugna in här. Gasa! Våga gå ut där. Vi har kontakt här. Folk är nejdade och gasade. Akta flomp. Back. Följ den inne. Jag markerar dem. If you remain in this zone, you will be protected by hostiles. Bra. You will be spotted by hostiles. Fall back. Han är inte uppe än. Jo, han är ändå skjuter igen. Jo, men sitt och softa bara. Pika inte. Pika inte. Jag biter bara på oss. Jag bara på när han... De hör han kryper in. Det låter som att... Oj, vad händer nu? Är han inne? Ja, lyssna. Då var han inne. Vad händer med mitt spel? 15 seconds. Då kommer han panika. Mitt spel dog. Åh, oh, bra! Kom igen, kille! Fan, vad bra, Gnällis! Aha! Hur kom jag in igen nu? Det är väl bara återansluta, tror du inte? Vi får ju bjuda in dig. Vicious, eller Tommy, kör du Montaigne igen eller? Ja. Kör samma som vi har kört innan. Vermite. Du är inte Vermite. Invite the game, jag bjuder in dig kille. Ja. Tack! Det här ska hända när det går så jävla bra. We need to locate a bomb. Ja, håll fanen här tycker jag. Vi kan ju försöka dra ut på den här matchen, eller den här rundan i alla fall. Vi kan inte losa ändå.
Så att vi får mer kliv nästa runda. Nere. Ja, hörru, även fast vi inte kan förlora. Så ändå. Det är jävla schysst med att ta en riktig runda. Ja, men det är det jag menar. Hörru, en har lämnat oss. Krillso. Ja, ja, jag sa det. Det är det vi snackar om. Krilla kraschat. Fick du en inbjudan, eller? Ja, jag har fått. Jag ska hålla på att starta upp. Glöm inte att starta igenom. Nej, för det jag gjorde. Vad är det? Det jag gjorde. Starta mossen också. Ja, den är... Jävlar, vilken dirty kamera du hade där, Tommy. Hörru, vi gör som vanligt, grabbar. Jag och Nibblan går från det fönstret. Ja, men jag är termite nu. Jag har en ny roll nu. Okej, okay. Ja, just det. Ja, men vi har ju Tommy. Fråga hur det gick till, så. De har mute-grejer. Ja, vi väntar med det. Vi låter dem jobba. Eller vi stressar dem lite grann. Det hörde ni. Akta C4. Börja öppna nu. Sätt en ny EMP. EMP. Ja. Sagt att jag ser fyra från topp floor. Ja, ja. Jag håller topp floor. Du har smoke. Smoke in där, Nibbla. Ny taktik. Jag är nere redan. Ja, själv är död. Sorry för den alltså, de måste sett mig precis springa här. Gnällis. Nej. Jag lägger den här. Jag bara tättar igenom smoken, så vart tracerna kommer ifrån. Jag ska upp bomben. Fan! Jag kan inte springa förbi där. Han har flyttat på sig. Jag säger om smoke ställer sig igen där vet du. Dock är jag på samma våning som du, Patrik. Akta! Ah, fuck it, Kavira! Kavira, hon är nu. Hej då, Gnällis! Hej då! Nu vet de var du är! En sitter inne i bilen. Akta, akta. Nej, han sitter där nu. Han ligger ner bakom prisarna och ligger alltså pepplat hela tiden. Han är i hålet. Han pikar. Han ligger där här. Du kan knäppa han direkt, alltså. Han ligger. Han tittar inte ens upp. Han är som i vägen. En jävla snö per mobil. Gnällis. Låt han spela. Ladda om och gå in via garaget bara. Ja, pika bara. Ladda om. Fan, det är fyra personer sitter och skriker på mig. Ja. Du ska känna det hit. Ja, jag får ju ingen feeling då, alltså. Nej. Fan, vad bra du spelar nu, Gnällis. Riktigt. Så, nu är fullt lag igen. Ja, om vi förlorar detta nu så är det Krillsos. Ja, vilken rum ska vi ta? Vi kör snowmobil kan vi köra igen. Ja. Okej, okay, yes. Ska vi se. Nibbla är fan fett eller bra som Kaveira. Han har fan jag köra el, varje gång han har kört Kaveira så har han fått in den här jävla ulten alltså. Ja, alltid en jävla ensam stackare. När jag får chansen för det, men du har ju typ alltid fått in den. Han är död i trappan, fick jag ju döda ju. Och han som var utanför, han var jag ju tvungen att döda. Måste vi ta det här? Har vi mute också? Ja. Jag elar de här dörren. Hörru, det du ska göra. Ska bara se till så att de inte kommer in från garaget. Ja, jag vet. Men de blir ju mutade i handen. Men de blir mutade i handen också. Hörru? De blir mutade i handen. Kolla här då, lägger jag en. Hej, Krills. Har du tagit bort den där? Okej då. Onödigt. Ta bort den, jag ska inga drönare komma in. Men det är här om du satt plantar. Down to 10 seconds. Lägg den där. Här ska jag lägga den. Ja. 5 seconds. Reloading! Bomb location compromised. Plan accordingly. Op-4 has located a bomb. Get ready to engage.
Ska jag banka igen dörren här eller? Stänger du igen där också Patrik? Setting barbed wire. Va? Gick in med en drönare och dog här nu. Ja, det är ingen som har... De har Montaigne och kommer gå för garaget. Ja, Montaigne är utanför här. Ja, lägg ner dem. Bra där. Ah, han kommer in! Kommer. Ah, Krille! Jag ser fyra. Bra. Frågan är, nej! Synd! Jag skulle ta Twitchen så kom någon så jävla skärt i vägen. Hörru, vi kör som vanligt. Softa, då kommer bara gå på B. Montaigne är inne. Runt, jag springer. Följ med mig, Vicious. Kommer. Vi tar pika med fönstret, eller? If you remain in zone, you will be protected by hostiles. Your location has been compromised. Jag går runt. Va? Nej. Vakna på utsidan. Ja, ni skulle låta mig hålla den där garageporten själv, alltså. Det är plötsligt att två pers där. Men, vi har några runder till godo. Ja. No hard feelings. No hard feelings. Ja, vi kör samma skit då. Ja, tar vi. Nu kan vi ändå säga att vi har fan, alltså, det här är vår första riktiga vinst. Ja, om vi vinner, men det behöver vi göra. Men det gör ja, vi ju, för att de är ju inte ens connecta. Det är ingen riktig vinst. Det är som det är, jo. Ja, men ändå så har vi spelat jävligt bra. Vi hade 3-0 från början, kom igen. Ja då, det här tar vi. Det är två runder till bara, vi behöver ta. We need to locate a bomb. Använder vi huvudet. Säga så här Rex i Toy Story. Jag vill inte använda huvudet! Säkert i köket eller någonting. Ja, det är ju inte... Ja, fan dum det. De kan inte vara i källan. Ja, då var det fan köket. Eller en våning upp. Hitchen är klart. Längst upp. Ja, det är det vi hade innan. Nej, de är längst upp. Valkyra har de. Fan hittade jag båda. De sprängde ett hål i väggen. Och jag vände mig om så här flick-spottade. 5 seconds to go. Oh! De sätter pansardörren. Wide open for flomping. Akta spawnkills. De här spawnkillar inte. Här är ju som oss. Hallå, de här är som oss. Nu gjorde någonting sönder, någonting visserligen. Ja. Här har vi förstärkt dörr in mot A. Flomp. Kavira på mellanvåningen. Låg. Ja, men om skit i kaviran då. Här kan vi flompa. Vem? Ja. Rätt in på A. Rätt in på blanda på plats. Rätt in på B menar du? Nej, A här. Ja, också på B. Flompa, dra iväg på det. Det där är det förstärkta. Jag drar in två här på B. Ja, men du har en på andra också. Hörru, jag kommer över. Låt den här vara så försöker vi ta via... Prompa på A. Oj! Det kan man också göra.
Följ upp din själv. Åh jävlar, han sitter i hörn. Ja! Åh ja! Mosa. Stå bara still. Där är pengen. Hörru, jag öppnar fönstret. Ja, gör det. Chansen, ja, du har det till höger. Akta C4. Mm. Jag smokar in här och öppnar upp den här dörren. A är helt clear. Ja, svanta där bara. Nej, det är en snubbe här då. Det är jag som har plantning, för fan. Nej, han ligger bakom kopiatorn. Nu kollar in i fönstret. Det är båda med. Ja, kommer du hjälpa mig på? Ja, det är bara en på A. Så det går in där uppe i fönstret där. Nellis, ja. Om du kollar in där. Direkt till vänster, vi kommer till jag. Längst jag plantar. Okej, okay, jag kommer. Det är säkert. Där låg bara kyrien. Fuck. Jag går in, jag plantar, jag går öppning på... Nu! Planta A nu! Planta A, grabbar. Kom igen. Jag plantar, ja, vad fan det nu blir. Där är jag! Ja. Kaviera kommer nu, ni får fan skynda er. Kaviera kommer, 50 HP. Han kommer i dörren. Stå bara still med själv. Är det första vinsten här då? Ja, det är det. En runda till. En till. Är det det? Ja, fem runder. Det är bara för att vi vet att vi inte kan torska det. Fortfarande, hörru. Vi levererar ju ändå jävligt mäktigt just nu. Kan någon annan ta Frost så tar jag Rook. Jag har AK-sikt på absolut, honom. Absolut, jag kan ta Frost. Vad ska vi ta för rum? Den nere igen, eller? Vågar vi det? Då tar vi Snowmobile igen, tycker jag. Vågar vi det då? Då ska vi ha C4. Då ska vi ha åtminstone två stycken som har C4. Jag har C4 också. Ja, då verkligen ta den igen. Ja, vi gör det, för de kommer bara gå från garaget. Men fan, vi borde inte kunna ta Snowmobile igen. Eller? Vi har inte försvarat den ändå. Jaha. Låt mig... Armor. Ja, du gör som vanligt. Så. Förstärk inte heller. Nej, jag vet inte vem som gjorde det sist. Jag är oskyldig. Lägg ner armor nu. Patrik, jag behöver springa iväg. Bomb location compromised. Jävla bra alltså. Gör så här då. Andra. Du kommer här och lägga. 5 seconds. Jag dör att ändra honom. Fan, nu är jag så jävla... Jag har dem hittat, nu är jag så jävla sent ute. Kommer mellanvåningen. Fitta. Hallå, kom och hjälp mig. Det är blatt. Han ligger ner. Oh, var? De här. Ja, nu kommer det skit här på garageporten. Ja, Thatcher där också. De är två där inne. Där. Thatcher, okej. Okay, då är det lugnt här. Ja, Thatcher är bra. Taggad. De kommer komma och försöka komma på A. Tror jag. När du är kring så. Det var där jag sprang upp för. Ja. Då kommer jag försöka någon annan taktik. Då får du gömma dig bakom snöskoten där. Ja. Ja, det är bara gömma dig, grabbar. Nu är Thatchen här. Ja. Ni håller bra. Ja, men hur är det möjligt? Hörru, okej, nu byter alla fokus till... Någon gick i fällan. Ja, döda honom. Skala upp, jag skala här. Var det Montaigne, eller? Ja. Yes! Oj! Så jävla bra, Tommy! Hörru, sitt på och kampa, ni håller bra. Ni håller bra, de måste börja planta. Vi kan höra när de börjar planta. Stå bara och göm er. Ni behöver inte pika. Håller bra. Drönar. Flapping mags. Spänga pika, han ska pika hela tiden.
Springer fram och tillbaka och strafar den. Ja, låt han göra det. Jag pika inte för helvete. Smoke. Jag sprayar. Jag var taggad. Då kommer bra fara. Ja, bra. Åka sönder bara. Också smoka där. Nu har jag bara ett mag kvar, så nu är det lugna med sprayandet. Har du koll på kameran, Patrik, eller? Yes. Bra. Då ser du när han kommer in. Jag hoppar ut och sprayar. Första vinsten, grabbar. Alltså grabbar! Kolla denna! Bara snor den sådär. Jävlar. Jag snodde din första plats där. Fan vad bra. Vi behöver inte fulvinna ens. Alltså, jag är så jävla stolt över det här. Vet du vad det här betyder? Vi går vidare. En match till.